Vet du vad, så ringde Jussi. Jussi Antall alltså på Expressen, ja. Minns du inte det? Nej, påminn mig nu. Ja, ja. Ja, det spelade Jussi ett spratt. Minns du det? Nej, ta det nu. Nej, det var kul att höra. Ja, massa grejer. Jo, då så ringde Jussi och sa, är du ensam? Ja, sa jag det. Jag kan komma upp och prata. Jag har kanske göra en liten intervju eller sådär. Och då så sa Pelle, vad bra, då ska vi spela Jussi ett spratt. Nu flyger vi båda i sängen och loff. Låtsas att vi har ett förhållande. Och så lämnade vi dörren olåst. Och Jussi kom. Och vi var så hovdiga. Och gjorde detta för en journalist alltså. Vi gjorde inte, men vi låg. Och i sista ögonblicket så när Jussi kommer in då så flyger vi upp. Alltså jag var Pelles regi och han rättade till kläderna och så vidare. Och Jussi visste inte om han skulle ta pennan eller till benen. Tänk om det hade varit en fotograf där. Ist wie in meine Wien.